Tolka grafer som beskriver dagliga förlopp som jag ska gå igenom. Jag har bestämt att jag ska gå igenom även uppgiften eller exempel som finns i boken. Och sen fortsätter jag med alla uppgifter i boken. Så till exempel, den här som ni ser handlar om, den här grafen som ni ser handlar om Niklas och Sara. De skulle springa 400 meter. Men Sara är tävlingslöpare och låter Niklas starta något före för att loppet ska bli jämnt. Så vi skulle svara på de frågorna, till exempel i A. Hur långt har Niklas sprungit när Sara startar? Så Sara är här, alltså tiden är 0. Då har vi Niklas är där redan. Alltså 180 meter redan. B. När springer Sara om Niklas och hur långt har de sprungit då? Som vi tittar här. Så. Då är de lika där. Så möjligtvis springer hon om också. Då har vi 48 där. Varför det? Därför det är fyra varenda streck där. Som ni ser kanske. Så för Sara då är det 48 sekunder. Då har hon hunnit springa 320 meter som ni ser här. Där är 320. Det är 20 per streck där. Okej, för Niklas då har han har sprungit också 48 sekunder, men han har bara sprungit 320, så därmed 80. När Sara började ju har han hunnit redan 80, så det ska vara 240 meter. Så för 48 sekunder det var 240 meter. Se vilken tid hade Sara på loppet. Så om man fortsätter den här, så ser vi att där är det. Så 400 är det loppet ju. Och det är 60. Så har vi 60 minuter. Nej, sekunder. Inte minuter. Sekunder. Så. Och det. Vilka hastigheter hade Sara och Niklas under loppet? Så Sara först. Så har vi 400 dividerat med 60. Så. Då har vi 40 dividerat med 6, så har vi 20 dividerat med 3. Då har vi 18, är det 6, och sen har vi 2 tredjedelar, 67 meter per sekund. Och Niklas har den här, om vi ska fortsätta den här blåa. Ser vi att det är 64. Så har vi. Men han har bara sprungit från. I 64 sekunder. Han har bara sprungit. 400. Minus 80. Dividerat med 64. Så har vi 320. Dividerat med 64. Så får vi. 320. Dividerat med 64. Har vi 5 meter per sekund. Sprang han. Ja. Och som sagt, jag ska läsa alla uppgifterna i boken också. Så häng med där om ni behöver hjälp.